Ett sparkonto 0,00. Yeah, gå hem! Gå hem! Gå hem! Nu sitter jag här med skitmycket smink och inga kläder! You can see me, you can squeeze me, I'm easy eyes. Good morning! Äter lite varma mackor, of course. Tittar lite YouTube, eller ja, egotrippar min egen kanal. Tittar på massa klipp på mig själv. Nej men allt är väl som det ska, det är fredag, jag vloggar, jag har morgonrock på mig, jag äter varma mackor. Jag jobbar idag, och så det är också som vanligt. Ja! Yeah. Och igår höll jag på att få panik, för jag gick från jobbet, han går en bit, och sen bara, holy fuck, jag har glömt ketchupen på jobbet. Alltså, då hade jag inte kunnat göra varma mackor när jag kom hem. Men jag vände om såklart. Jag har tänkt ta tag i mitt liv på måndag i alla fall. Det är för att jag har så här, mer än ett års branschvana. För att jag har jobbat på Lindex tidigare. Hej Elin, nu är du med i min blogg här. Hej, hej! Man vill väl ändå känna sig bekväm. Det är så irriterande när man fan alltid när man ska någonstans så har man antingen inga byxor eller inga trosor. Eller ingen jävla tröja eller ingenting. Så måste man gå och låna sin pojkväns kläder. Hur jävla... Då måste du fan på stan och köpa kläder. Ja, men jag har inga pengar! Nej. Nu står jag mig så mycket på att jag kommer gå runt med de här jävla långkalsongbyxorna. Men jag vet att tar jag jeans då kommer det trycka i magen och så kommer jag vara irriterad på det. Och så blir det typ så helt tight i fiffi så det, då blir det så här, så får man typ svamp. Någon topp som, eller någon över det som kompletterar upp dem? Men jag har ju inga toppar heller, jag blev så jävla fet på sistone men så topp, ingenting topp, passar. Alltså, tröja. Nej, jag, vet du, jag har jävligt lite topp och grejer. Jag har så jävla mycket kläder men ingenting passar ju för fan tillsammans. Men gud vad ogenomtänkt att köpa. Ja, jag är en ogenomtänkt människa. Men jag köper ju fan inga kläder. Jag köper ju för fan bara smink hela tiden. Jävla hora, vad fan har jag gjort hela tiden? Jag skulle ha köpt kläder istället för att köpa så jävla mycket smink. Nu sitter jag här med skitmycket smink och inga kläder. Jag ska prova ringa upp dem. Jag måste prova ringa upp dem, Elin. Okej, okay, men vi hörs. Ja, bye. Alltså det roligt, hejdå. Hejdå, säg hejdå här. Jag har filmat lite. Okej. Okay. Fy fan vad jag är hungrig, jag har inte ens ätit någon middag, jag har ju för fan glömt att äta middag. Hej, vad bra att du precis ringer, för jag skulle ringa dig. Ja men vad nice, bra, perfekt. Kom ner nu alltså, på en gång. Hörni, jag har inte ens ätit någon middag kom jag på, så att jag kanske måste köpa någon Billys eller någonting också. Är ni så här cozy mosey mode, eller är ni så här ja, typ, ja. Ja bra, för att jag känner mig skitful. Dagens middag. Kör på lite Billys panpizza original, 170 gram. Ja, du filmar det. Men gud, man blir skitful. Man blir skitsnygg. Man blir smal, man får ju stort huvud och liten kropp. Du vet, om jag hade haft en vlogg, då hade jag bara gått. Då hade jag typ vloggat här bara. Dagens outfit är då Mattias tröja. Vart är trosorna ifrån? Från Gina. Nu är vi på min forumbutik, den bästa, Koforum Örnäsa. Nu ska vi äta karki, karkiainen. Kolla på. Är det äckliga folk som sitter på den stolen? Jag vet inte, testa lukta på stolen. Men, gör det. Testa lukta. Gör det. Testa. Gör det för mina följare. Gör det. Nej, men jag vill leta. Testa, du får en hundring. Det var en mikrosekund jag tänkte göra det. Du får en hundring. Men sen ångrar mig. Du får en hundring. Då, ja. Swisha 100 nu då. Nej. Jag har inte 100 spänn på mitt konto. Jag måste fan kolla innan hur mycket pengar jag har om finanserna går ihop här. Jag har med mig mitt kreditkort. Annars får väl jag sugar mamma betala. Nice. Ett sparkonto 0,00. Är det din favorit? Det här är min favorit. Och den här. Ja. Usch. Ska vi köpa varsin? Man kan ju ta hem den. Det är jobbigt om vi köper glass, för jag undrar som vem ska ta hem glass? Man kan ju fatta på det rå. Men vad skulle jag ha för dricka då? Hej allihopa och välkomna hem till mig. Vet ni, så här stökigt brukar det inte vara. Alltså, nej, men du brukar inte det. Nej. Nu ska ni få se mina tavlor. Veronica Maggio. Robin. Veronica Maggio. Adele. Oscar Leon Bruce. Rebecca and Fiona. Veronica Maggio. Veronica Maggio. Seinabo! Kolla, den där filmen ska vi välja. Oj, alltså, förlåt nu. Va? Vad har du gjort? Nu blir det ännu mer ritning här. Mm. Eller ska vi se Skavlan? Mm, det är kul. Men nej. Det gör jag. Jo, de har bra gäster. Se den här! Vilka? En småkrypsliv, det var min favvofilm som lita. Nej, jag tyckte den var jobbig. Ät den där då. Jaha, det är... Jaha. M&M. Kan någon annan bläddra nu och kolla film? Gör den inte allergisk? Gör den inte allergisk?
Men Lisette, det är inte så roligt. Skojar du? Nej. Vad har hon gjort? Äckla. Prank. Nu ska jag börja göra en prank-kanal. Jockey Boys pranks är ganska roligt. Jag har sett en när han lurar tjejerna att han har köpt bil och så den lånar bil. Ja. Har babyn fått en bil? Babyn fått en bil? På internet, jag vill väl inte veta förrän jag vill veta. Lisette. Oh. Gunvald är död. Alltså sluta. Lisette visste alltså inte att Gunvald hade dött i Bäck. Han dog typ ett halvår sedan. Fan, nu måste jag börja bearbeta min sorg nu. Bilar. En halvtimme senare och vi har ännu inte bestämt film. Eller vi började se en jättedålig film, men som typ, alltså, den var så jävla dålig. Det var typ animerat eller tecknat, alltså, det var så dåliga specialeffekter så att, alltså, vi höll på att jävla dö. Så att, men nu är det så att Jocke och Elin har ju sett alla jävla filmer och den är, det Elin vill se vill inte Jocke se. Den här OSV. Då? Va? Har du sett den? Alltså den är så rolig. Men ska vi se den då? Men åh! Jag vill se den. Vi såg igen. Den nyss. Ja, ja. Jag börjar skratta innan den. Ja. Alltså du har inte... Vad handlar den om? Dog life. Bästa godiset! Ja. Okay, vet ni vems fingrar som ser ut sådär? Tyckte du om filmen? Den var jättedålig. Vad roligt att du drack vatten. Ja då. Kolla sen på din hak. Sitter med mina tås. Är det snygga innan förra helgen? Hur, det är samma bil eller vad? Och jag hatar såna här jävla fick. Jag vet inte vad det där är. Vem är det? Usch, vad är det för äckel ute? Bara en massa äckel. Nej. I wanna ride on my ride on my passion. Den här borde jag lyssna på varje jävla dag och försöka få lite motivation. You wanna Lamborghini? Seven martinis. You're caught in a big killing. You better work, bitch. Let's go! Let me talk to you! Jag kan inte polis! Oj, sakta vilken snygg polis! That's why never I come around. She's all over you. You can see me, you can squeeze me, I'm easy, I'm slot this year. Went from a low to a lot this year. But I like that I got. I'm still journey from the go, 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 go. Nu var det varmt här i bilen. Nu jävla blir det hårt. Jag sa inte Big Boy öppet nu. Har de gått i KK? Goda nugget. Though their nuggets was really nagging the gouda. Amen, asså. Nu får ni väl ge. Gå hem. Gå hem. Gå hem. To all of my friends. We'll be looking flashy. A Mercedes Benz. No, we wouldn't look flashy in my fucking Mercedes-Benz. Usch, jag hatar Mercedes-Benz. Eller hur? Usch. Kör man på öppen planen gate. Hope with the birds. Hope I was looking at her. She hit the floor. Not branding known. Trying to go low, low, low. Alltså, varför står vi här nu då? Girls. Oj, jävla. Jag slaggis. Gud, vad händer? Vad är hemma? Så, nu ska jag bara tvätta bort sminket, borsta tänderna och gå och lägga mig. Så jag tror jag tar och avrundar dagens vlogg. Så syns vi imorgon. Tror du hörde det? Mm. Jag har ju varit där, ja.